Jag valde att läsa läraren tog att mer damer väl det är faktiskt mer skolan det är att undervisa. Han gav folkhögskolelärare damer över samman vid bötten och ungkon och han tog att skapa ett omkvarv här i nämningar i hava imiskar läroforsträder trivast. Så det är man kan hjälpa några nämningar som har några trobblägare. Och allt bara det är att undervisa och är spännande tagen till det som görs det. Det är nummer 1. Och kvarje är färra läsande i annonshusen i starfslära. Starfsläran hon kan läsas till färjon, men det är inte vanligt att läsande till okkon färra till Danmark, Islands eller till Grönlands i starfslära. Och som jag var östen i India och i England och Rötse. Om du är att mynta uppvaxande atterlige i akkurat lilla samfunnet, så skal du søke en lærere oppe i somret 2021.